tänkte jag avsluta vårt årsmöte med en diktläsning av Louise Hedlund Friberg. Sen får vi nästan hålla i. Dikten heter Åskregn och författaren vet nu vem det är. Det var i peonernas tid och jasminernas. Hon satt vid mitt bord och var blid. Det var blommornas skuld och vinernas. Vi blandade tanke och blick och ordet det kom och gick. Ett nät omkring oss det vävde. Vi vore ett och vi levde varandras liv som vårt eget. Vi talte med tankesträck för läget och frågetecken tör hända mest. En själarnas bröllopsfest. Och solen så vackert sken på jasminerna som blandade doft så ren med vinerna. Då mörknar plötsligt till och luften blir dov och still. Nu solen har upphört att lysa och blommorna slutas, träden rysa. Vi tystnade. Hon tog min hand när skräcken helt vår tunga band. Och endast ögat vågade en fråga. Om vi nu skulle dö av samma låga. Då faller sakta tunga stänk på fönsterrutor och bläcken. Och dropparna de krossas, tänk, och täcka rutorna med utropstecken. Nu brast det över husets tak och molnen står i eld och lågor. Så svarar himlen med ett brak på barnens allt för dumma frågor.